slutade med att Nina Lagergren visade Barack Obama några av sin brors tillhörigheter. De ägodelar Raoul Wallenberg hade på sig när han greps av ryssar i januari 45 återlämnades av dåvarande Sovjetunionen 1989. Nina Lagergren överlämnade också ett brev med begäran om amerikansk hjälp att få fram sanningen om Raoul Wallenbergs tillfångatagande och död i Sovjetunionen. Nina Lagergren, Raouls syster, har ju alltid sagt att hon vill gå till botten med det här. Och hon har ju, led ju det initiativet att än en gång begära att myndigheterna i Ryssland bearbetar den här frågan. Och det är naturligtvis någonting som vi alla ställer oss bakom. Längs en mur finns 8000 namn på judar som mördats under förintelsen. För att hedra de döda lägger man en sten vid muren. Och att han det här 24 timmars besöket väljer som en av sina platser att komma till vår judiska församling och vår synagoga samma dag som vi ska inleda vårt judiska nyår. Det är fantastiskt. Vi känner oss extremt hedrade. Raoul Wallenberg beräknas ha räddat minst 20 000 judar undan död och umbäranden i Ungern. En av dem är Alice Breuer. Han kom och krävde att jag ska släppas. Och de lydde honom. De här gendarmer som var... Det var fantastiskt. He came from a prominent family, but he chose to help the most vulnerable. He was a Lutheran, and yet he risked his lives to save Jews. Hur var det idag att träffa president Obama? Ja, det var en stor upplevelse. Jag är jätteglad, jättebra. Det var en stor upplevelse. Ja, det var fint här inne. Men på flera platser.